igen till den eviga staden Rom och dess mest kända trappa, Spanska trappan. Här kommer ikväll årets stora modevisning utspela sig. Rom har stannat upp i andlös väntan på alla dessa kläder och modeller. Om denna stad sa en gång filmskaparen Federico Fellini: Rom är en ganska hygglig stad att invänta världens undergång på. Och jag kan tala om att det är många som har tagit honom på de orden. Ja, men det ska inte vi göra nu, utan istället så ska vi njuta av några av världens mest kända och exklusiva klädmakare. Som Giorgio Armani, Laura Vigiotti, Max Mara, Missoni och många fler. Vi ska få se en annorlunda Charlie Chaplin och vi ska få se på filmstjärnor. För ikväll så firar man att filmen fyller 100 år. Ja. Vet du det att Anita Ekberg är här? Ja, men det är jag som har bjudit hit henne. Visste du inte det? Nå, vad ska vi säga mer? Ja, ikväll så har 1000 utvalda bänkat sig här framför Spanska trappan. Och jag kan tala om att det är 10 000-tals, om inte mer, som kämpar här utanför kravallstaketen och nerför gatorna. För på sig om endast en liten skymt av stjärnglansen. My name is Afev. I'm a model. I'm coming from Tunisia. Actually, I am the only Arabic model. My name is Fabio Minconi. I work for Jenny and I'm 28 years old. I'm a fashion designer. And tonight, Marisa Berenson is going to wear one of our dresses. This one. Marisa Berenson was one of the most important top model in the 60s, and now she's a very famous actress. And we also have a black group, which we call it Stardust. And this is all inspired of Hollywood glamour of the 50s. Ah, that's it, yes, Brad. That's true.